Hej! Nu ska jag visa hur man bokför med hjälp av konteringsmallar. Konteringsmallar är en fiffig funktion som finns i de flesta bokföringsprogram. Konteringsmallar är bra när man ska bokföra många liknande verifikationer, till exempel försäljning eller återkommande inköp av handelsvaror. Att skapa konteringsmallarna kräver lite know-how, men att använda dem är väldigt, väldigt enkelt. Det här är ett vanligt svenskt bokföringsprogram som jag har skapat två konteringsmallar i, en för försäljning och en för inköp. Samtliga pengar kommer in på bankkontot eller dras från bankkontot. Det är en enskild firma med kontantmetod. Låt oss anta att vi sålt en vara för 3000 kronor och pengarna kom in 1 april 2011. Klickar vi först på ny verifikation. Och sen fyller vi datum då 2011-04-01. Sådär. Och sen väljer vi då konteringsmall. Här har vi då de två som jag har skapat. Och det här var då försäljning. Och vi har fått in pengarna på bankkontot. Det var 3000 kronor. Fyller vi det i belopp och så klickar vi Enter. Programmet räknar då automatiskt ut hur det här ska bokföras. 3000 in på checkräkningskontot. Utgående moms 600 kronor och försäljning handelsvaror 2400. Konterat korrekt i debet och kredit. Så enkelt är det. Sen klickar man bara på bokför. Så är det klart. Och det här är så enkelt att man inte behöver vara utbildad bokföringsassistent för att klara av det. Med hjälp av ett webbaserat bokföringsprogram och konteringsmallar kan man minska sitt behov av extern bokföringshjälp. Man kan sköta den enkla återkommande bokföringen själv och bara ta hjälp av en extern bokföringsfirma för de där krångliga verifikationerna. Ja, på så sätt sparar man tid och pengar med hjälp av konteringsmallar.